Dollar 31. Låt f av x är lika med f x, 5 x är lika med minus 2 x upphöjt till 2 och bestäm f av 1, f av 3 och f av negativ 2. Så x är nästan lika som vi hade, men det är andra grads funktion då. Så om vi börjar med att sätta in värdena, så har vi 5 multiplicerar med 1, det är 1 som är x-värde, minus 2 multiplicerar med 1 upphöjt till 2. Så blir det prioriteringsregel, multiplikation först, så har vi 5. Och sen prioriteringsregel, vi har upphöjningar där, så 1 upphöjt till 2 är 1. Alltså 1 gånger 1 är 1. Så 5 minus produkten till 2 och 1 är 2. Så har vi 3. Ska vi titta på när x är 3. Så här. Så har vi 5 multiplicerar med 3 minus 2 multiplicerar med 3 upphöjt till 2. Prioriteringsregel, multiplikation först i den här första. Den här delen, multiplikation först. Så har vi 15. Men i den här delen, vi måste göra först den här upphöjningarna eller exponent, så har vi 2 multiplicerar med 9. Så har vi 15 minus 18. Så har vi negativ 3. Okej, när x är lika med negativ 2 istället, så 5 multiplicerar med negativ 2. Vi sätter in parentes där. Minus 2 multiplicerar med negativ 2. Det är också negativ. Upphöjt till 2. Så har vi prioriterings först. Vi har negativ 10. Minus 2 multiplicerar med negativ 2. Upphöjt till 2. Samma sak som negativ 2 gånger negativ 2. Så har vi 4. Så har vi negativ 10. Minus 8. Så har vi negativ 18.